Morgonen i Snowscape dag. Vilken dag är det? Fyra nu va? Vi är uppe i Funäsdalen. Precis kallstartat alla bilar. Eller du har stått och varmkört den lite. Ja. Fan vad schysst vi. Då är du där. Yes, vi ska till Flatruvet idag som är det första stoppet. Kolla, kan ni få göra så här först bara? Funkar det? Nice. So smooth. Nej, men vi är på väg till Flatruvet som är första destination. Och det ligger precis här borta i Funäsdalen där vi är. Jag har varit där en gång förut och det är... Clean your windscreen for you, sir. Spare any change. Inflation's very high, you know. Hur fan äntar du bäst? Vad gullig är det? Snowscape, it's all inclusive. Exakt, all inclusive. Anthony som kör ut Ferrari, han kommer och fixar fönstren. Spare your change. Gud, nej men Flatruvet är Sveriges högst benägna väg. Alltså hela bilen får ju rekord där. Det är ju Sveriges högst benägna väg. Så att det kommer bli maxat, jag är taggad. Jag går ju verkligen all in också. Det är inte, så här, det är inte något så här halvdåligt jobb här inte, utan det här är liksom till och med under torka där du vet. Ja men så är det bra plan för idag. Jag är taggad alltså. Det är video nummer 3 och Flatruvet i planen alltså. Sen Åre. Åre är sista stopp. Vi ska följa efter 911 här alltså Mattias. Och Cissi, du ska åka med den senare alltså. Mm-hmm. Vi satt och snackade igår när vi var ute och bärsade. Så sa han bara såhär, men hallå fan, jag åker ensam. Tar ett sällskap så att... Tankstopp inom Flatrut. Man vill inte få soppatorsk upp alltså. Mm. Nej tack. Det är värsta som kan hända. Okej, det är klart 24 liter. Perfekt. Kolla tekniken här. Allt uppåt. Spilla mig inte. Var du kidnappad min co-pilot här alltså? Alltså hon ledsnade. Ja det var, jag hörde hon det. Sa, jag vill åka riktig bil sa riktig bil. Så. Du låter riktig bil då? Ja du ska se. Okej, klart godkänt alltså. Fan, kolla den här soluppgången. Skojar eller? Och så har man Ferrarin i utsikten där, Porschen. Bra dag alltså, bra dag. Okej, fan nu lär vi skynda så att inte vi hamnar på efterkälken här. Wow, vad magiskt det här är. Skojar du? Bra grepp med sparen också. Wow, Funäsdalen levererar alltså. Alltså man är så tacksam för såna här resor och såna här dagar du vet. Man har bara så här massa riktiga liksom sjuka i huvudet människor runt en. Man är ute och kör bil och man har bra utsikt. Det är så här bra folk, det är bra käk. Så att det är så här, det är nice människor, det är nice bilar. Och så här, för mig som bilfantast. Alltså så här, att ha utsikten av en Ferrari Lusso framför oss. Och så här, framför dig så ser man en 911 med den här långa liksom Darth Vader-lampan. Alltså... Det känns bra i själen liksom, man älskar det. Och sen så här, jag är som en riktig naturfreak och bara åka runt på de här vägarna. What the fuck? Varför är det så nice för? Okej, jag behöver lägga ner kameran, vi har en polisbil som står här fram och chillar lite så att vi får cruisa förbi lite lugnt. Och måste jag säga, så den här polisbilfärgen, det är lite samma färg på Subaru när den lyser så mycket. Ni vet hur den bara ses. Skriker. För så här, liveryn jag på Subaru nu, den är till för liksom Snowscape nu. Men alltså man får ont i ögonen när man tittar på den. Jag skojar inte, den är så stark. Det är så highlighter yellow. Så att det är som en sån här överstrykningspenna när man var liten, ni vet. Det gör ont. Det har börjat snöa alltså. Och jag skojar inte, alltså man ser knappt vägen. Det är liksom så här, ibland så är det bara så här helt kritiskt. Man bara, vart är vägen? Nu alltså så här, jag tuffar på, vi körde 70 nyss. Det är fan, Mattias är framme med den riktiga bilen. Fan, 60 på de här vägarna liksom. Jag låser bara att gå och trycka upp här i. Jag vet inte. 192 kanske där någonstans här, lite lågt räknat. Jag vet inte hur komforten är i Porschen dock alltså, men Subaru så här, det låter lite för jävligt och känns som att allt ska rasa ihop men så här, det är stadigt liksom. Så det är bara en vanlig dag på Flatruvet här. Vad nice det här. Jävla drömliv alltså. Jävlar vad skumt. Helt plötsligt bara ser en massa lampor och grejer. Fan, det är ju folk här alltså. Satan alltså. Kolla sådana bilar, vad skumt det ser ut. Det ser helt sjukt ut, alltså vi är i molnen bro. Alltså ser ni det här eller? Det här är ju fan extrem överlevnad där uppe eller? Fy fan. Wow, alltså ser du sjukt det här är, vart är vi? Alltså kolla alla bilar här, fy satan vad det är snö och kallt, helt sjukt ut. Vi ska gå ut nu. Jag vet inte för jag vill alltså. Alltså, okej. Be för er polare imorgon alltså. Åh, fy fan! Direkt! Nej! Här
Åh, oh, jävlar! Jag kan inte se något. Jag ser inget. Vad är det som händer? Nice! Bilen går bra? Ja, bilen går bra. Bilen går bra. Ta en bra. Vilket jävla ställe, Thomas. Har ju numret i fjällräddningen. Det är någon som har startkabel, eller? Tom, vad varmt det ser ut. Fy satan, vad det är kallt. Alltså, kolla på Subaru dock. Jag är typ det sjukaste jag någonsin har sett. Alltså, kolla. Det här är liksom Subaru som har varit med så många år, du vet. Uppe på sånt här ställe. Fan vad den är snygg, älskar den bilen. Jävla line-up också. Wow. Fy satan. Kolla rutan. Lägg in kameran. Alltså hela rutan har frusit igen. Alltså mina händer. Jag vet inte hur vi ska ta oss härifrån. Jag kan inte se grannbilen liksom. Så 2 meter bort. Kan man se på kartan vart vi är? Här är vi. Sveriges högsta väg mitt ute eller dit ingenstans. Fy fan. Jag har varit här på sommaren alltså, det var lite lättare att vara här då. Nu på vinter är jag extrem överlevnad, helt ärligt. Jag kan se lite, alltså jag ser att det börjar rulla bilar där vid Teslan. Alltså tänk att Teslan är uppe i de här temperaturerna och Ferrarierna bredvid. Om ni någonsin hör någon säga, jag vill inte köra min bil på vinter alltså. Tänk på de här snubbarna och tjejerna som här var. Gör det, snälla. Det som jag gillar med Snowscape också, att det är bara bilintresserade människor som vill köra bil. Det är så soft. Fan vad snygg den där 911 är. Wow, kolla hur sjukt det här ser ut. Sen är råttan här, åker ut. Alltså kolla vädret, det ser helt stört ut. C63 Cadiz. Victor sitter och vinkar, fan vad gulliga där. Mercan, Teslan och sen Nissan Trönon. Wow, oj, det är ingen kvar. Fy fan, här vill man inte missa. Alltså det här är på riktigt min syn just nu. Jag ser inte ett skit och hela is, det är isväg här. Alltså jag försöker bromsa. Jag kan visa, vänta. Alltså sen när jag bromsar, jag håller full broms nästan, jag glider bara. Alltså så här, kolla hastigheten, och så full broms. Ni ser, alltså det är helt sjukt, jag bara glider, det är bara is här alltså. Ja, ni är det möte där framme eller? Är det där någon camper, va? Är det någon som bor här uppe? Någon jävla Bigfoot som är ute och kampar? Vem är det där? Okej, jag gillar att vi säger det, jag kommer upp så här Ferrari så här och Porsche och bara, tjena. Vad är det för idiotsamling här uppe på flatrummet idag alltså? Okej, jag ser legit ingenting framför mig. Det här är min sikt. Jag ser ingenting. Jag ser en stolpe 15 meter fram, det är allt. Åh, jag vet inte hur långt det är kvar tills vi är borta till civilisationen igen, men... Åh, jag ser ingenting, bro! Det är helt sjukt! Jag kör, jag vet inte, 40 nu, 30. Man ser ju bromsljus och grejer, men jag tappar bort dem där framme. Det här är riktigt sketchy alltså. Ja, jag gasade upp så kommer jag kapten Nissan fram och RS4 där. Gud, vi har Borlänge boysen i RS4 så att ni vet, får vi fastna så har vi dem som kan hjälpa oss eller Nissan framme. Det är ett litet tips alltså, ifall ni funderar på att göra det, vilket ni absolut ska. Så se till att ha mer lite draglinor och krokar och lite människor som kan hjälpa till och lite varma filtar och grejer alltså. Packa 20 stycken boostat monster och kör liksom. Men åk absolut inte upp hit själva, det skulle man inte göra. Är det någon av oss eller är det några bromslampor jag ser? Ja, det är nära nu. Är det en plogbil? Fan, jag glider bara isen. Jag vet inte, är det Pelle Plog eller vem är det? Det är bara någon som är ute och gör sitt jobb. Här har vi legenden, alltså här, den här snubben. Löneförhöjning alltså direkt. Wow, vad stor den där var. Nej, skit, jag ser ingenting igen. Kan jag gasa kapp lite där framme? Vänta, kom igen, måste komma ikapp. Alltså är längre än 10 meter bort, ni vet, jag ser inte lamporna. Och problemet är att jag kan inte vara så nära för att jag vill bromsa så funkar det inte. Jag glider ju bara liksom. Nu bromsar jag. Alltså bromstesten är inte godkända. Åh, skojar du? Wow, alltså jag skojar inte på en halv sekund. Jag har knappt upp kameran så bara släppte allting. Så fort jag är borta från så här stora flatruet och plattan. Ni ser här uppe genom någon bom eller något. Nu är vi tillbaka till normala. Alltså det här på vintern, du vet. Wow, vad det här var maxat. Alltså jag har det så nice här i bilen. Fortfarande ingen mottagning. Behövs inte alltså. Wow, kolla. It's the anthem. If I give you my word, that's what I stand on. Loyalty and trust is what I stand on. Family and love is what I stand on. Bra grepp alltså. Kan jag växla mellan? Ja då. Kan jag växla igen? Okej. Okay. Vi är framme i Åsarna, lite osäker på vad det är.
Vi är i alla fall här framme, första typ byn vi åkte igenom på, alltså jag vet inte, 3 timmar. Vi har bara varit i skogen, alltså. Vilken mysig liten by, alltså det är verkligen så här äkta. Det finns inga stora kedjor här inte, utan allt är liksom lokalt. You can't park there, sir. Herregud. Fan vad den där är smutsig, men typ. Vilken jävla bil jävlar, alltså. Skills att fick parkera Mercedes. Bra det, alltså. Brännan en Mercedes C63 och 9, eller va? Till Capitosa. De andra ni ska vänta. Det ser vi ut att ha här. Precis parkerat i Åre, alltså. Fy fan, nice att komma. Så nice bara se de här bilarna uppe i Åre. Alla 9-11 år. Här är 2 skidor på den här. Ni ser också Stockholm Åre på fronten. Här är snygg. Nice detalj. Dags att packa upp allting. Sen så blir det middag och så blir det så här avskedsceremoni innan det blir fest. Alltså. Det blir asnice. Rösten är som vanligt på topp efter ett par dagar. På våra vägar. Ja, dagarna går ju liksom nästan ihop. Man vet inte ens vilken sida av gränsen man har badat bubbelpool i, känns det som. Jag tänkte börja med att tacka allihopa. Skitroligt att ni har varit med. Vi har fått ihop ett skitbra gäng i år igen. Och det har varit riktigt jävla roligt. Sådär, ganska bra, men... Vi hoppas att det kan bli lite bättre. Det finns några stycken. Men vi visste inte vad den här skorten. Nej. Sorry, vänta, sorry. Kan du kolla din telefon? Jag ska swisha dig precis. Det spelar ingen roll. Vi har faktiskt solklara vinnare. Och det är ju Andreas och André i sin... Oh! First time ever! Ja. Med ett tillägg. Vi ska ha bevis på att er ledramp funkar. Det är jag som styr den där. Ni har ju sagt det 10 gånger, men den har inte varit tänd den här gången. Det är sladden i kvar på taget. Lite mörkt. Ja, exakt. 3:e gången givet. Ja. Om du kör med mig istället för liksom... Istället för Cissi? Ja. Vi skulle kunna bilda det här. Nästa år alltså. Slowscape rally, då är det då det händer. You and me. Öva på vinnarposen då. Nästa år, då ropar upp ditt namn. Hur känns det? Vad säger du? Den är uppsikt, alltså. Jag bara checka ut från Holiday Club i år. Anthony fixar bilarna. Ferrarin här. Är det dags? Okej, låt oss bara... Alltså kolla, det bara lyser här. Det ser helt sjukt ut. All right, det är avfärd. Vi hade en asnice kväll igår. Hade prisutdelning. Vi hade prisutdelning. Och sen så var vi ute och festade. Det var nice, alltså. Väldigt, väldigt bra dag. Nu är det avfärd. Vi har Anthony bakom oss och Christian. Och så har vi Thomas och Mio framför i Mersan. Det ska bli tråkigt att lämna Åre, alltså. Vad känner du, Cissi? Ja, alltså det har ju varit fullt ös medvetslöst på det stället. Ja, det har varit helt sjukt. Ja, alltså, så här, vi har varit ute och kört bil och festat i typ 5 dagar. Jag känner mig sliten. Ska jag bara hem och, liksom, bara hem och sova nu typ i 3 dygn? Ja, men det är nästan så att man så här, vill gå in på en helt vit månad nu och bara... chilla satan. Alltså, det är... Men det har varit fruktansvärt kul. Det har liksom varit lite annan vibe. Det känns som att, så här, att vi har kommit samman liksom lite mer som community. Och känns sällskapsresan vibe liksom. Ja! Bästa och sämsta med resan då? Okej. Okay. Bästa människorna. Fair. Bra punkt. Och jag vet att du inte var ute och åkte skidor igår, men jag var ute och åkte skidor igår. Och det var en riktig highlight. Jag känner mig, jag skäms lite att jag har varit i år och inte har skidor, men vad fan. Du fick spa, Morra. Jag kände spadag. Det är ändå nice. Ändå nice. Ändå nice. Sämsta. Man blir lite... När det börjar regna, när man är ute och åker skidor liksom. Ja, och det är, plusgrader, det är liksom 3 grader varmt typ. Inte så mycket liksom, den enda snöstormen vi egentligen hade var ju när vi körde över Flatruet. Det var ju faktiskt helt sjukt. När vi överlevde, det var maxat.
Det var ju, ja, det var spännande. Då körde du själv. Ja, det var lite läskigt. Satt ensam i bilen och målade den här sin lilla. Jag hade det asnär, satt och dunkade musik och var rädd för livet liksom. Ja. Bästa, ja. 10 av 10. Jag det är så glad, men jag är också väldigt, väldigt, väldigt trött, så det ska bli skönt att komma hem. Mm. Vi får styra nästa år, Cici. Då åker vi, alltså. Det vore skitkul. Snowscape 2024, det då händer. Mm. Men alla videos från resan finns på kanalen och från förra året när vi kör också. Och då körde vi Lamborghini, så att det är askul. Tack för att ni kollat, hörni. Tack Cici för att du har varit grym co-driver. Riktigt bra resa. Bästa! Tja! Se om någon drar på lite. Alltså, sluta. Jävlar, vad... Jag kör så snabb. Vilken jävla bil! Vilken jävla bil! Jävlar, vad det är bra! Nej! Spoke too soon, alltså. Som en gullig stod någon liten norsk tant och vinkade på alla jävla hjälte. Ja, kolla!